Hej och välkomna till dagens filmrum. Jag heter Hanna Söderstedt och är projektledare för filmrummet. Idag ska vi alltså prata manus. Moderator för dagen är Jonas Holmberg som vanligtvis är konstnärlig ledare för Göteborg Filmfestival. Och jag lämnar över ordet till dig på en gång. Varsågod Jonas. Tack så mycket Hanna och hej alla ni andra. Jag sitter här i ett skolavslutningssoligt Göteborg och jag vill tacka alla för att ni har kommit och är med på det här filmrummet som alltså görs av Filminstitutet i samarbete med Dramatikerförbundet. Och det ska verkligen bli jätteintressant att tillsammans med väldigt spännande gäster under en timme dyka ner i filmmanuskriptens fantastiska värld. Vi ska prata om manusförfattarens ställning, arbetets förutsättningar och inte minst hur samarbetet mellan regissörer och producenter går till och vilka fallgropar man ska undvika att ramla i. Så hur mår då det svenska filmmanuset idag? I helgen läste jag i Dagens Nyheter där Mona Masri sa att det aldrig har varit bättre att vara manusförfattare än nu. Och hon refererar då till att det är den pågående tv-boomen som har medfört en starkare position för de renodlade manusförfattarna i ett traditionellt autördominerat filmland som Sverige. Samtidigt som det finns andra som menar att manusförfattarens arbete och konstnärskap är fortsatt undervärderat i den svenska filmkulturen. Och att författarens vision riskerar att tunnas ut i ett ojämlikt samarbete med starka producenter och regissörer. Idag ska vi först få möta manusförfattarna Maria Karlsson och Daniel Karlsson från Dramatikerförbundets krediteringsgrupp som inspirerade av utländska förlagor arbetar med att ta fram en branschstandard för kreditering av manusförfattare så att det kan bli tydligt vem som egentligen har gjort vad. Sedan kommer vi träffa producentduon Frida Asp och Fatima Varos och manusförfattaren Peter Arrhenius i ett samtal om relationen mellan producenter och manusförfattare i den kreativa processen. Och till sist kommer vi borda briggen Charlotta och möta manusförfattarna Siv Rajendram Eliasson och Anna Backevig som just nu arbetar med en modern nytolkning av Utvandrarna som ska få premiär på juldagen i vinter. Och för alla er som lyssnar så finns det möjlighet att ställa frågor till de medverkande personerna. Frågorna skriver ni här i Q&A-funktionen på Zoom och så kommer jag då samla ihop frågorna på slutet efter samtliga samtal så vi tar frågorna tillsammans där då och gör så många som vi hinner. Och jag vill också be eventuella frågeställare att skriva så kortfattat och konkret som bara möjligt. Men först alltså kreditering. Maria Karlsson är manusförfattare och har bland annat skrivit manus till filmtrilogin Snabba Cash och arbetar just nu med en film om Stockholms blodbad. Daniel Karlsson är också manusförfattare och har bland annat skrivit manuskripten till Min pappa Marianne och Jag kommer hem igen till jul. Men förutom att skriva så har de också inom Dramatikerförbundet inlett ett arbete med kreditering med målet att utveckla en branschstandard. Berätta mer Maria och Daniel. Nej, men precis som du sa så är det ju en boom på gång i framförallt på tv-sidan för manusförfattare. Men, och vi har märkt att det är dit många manusförfattare söker sig. Både för att det liksom finns fastare och, eller lättare och säkrare jobb. Och, men inte minst för att det finns bättre konstnärliga villkor och att det är bättre reglerat. Vi tror att, men att det finns många sätt att ta bättre vara på manusförfattarens arbete i långfilms-Sverige. Och vi ser fram emot också att höra alla, vad alla har att säga idag. Men en av de saker som vi jobbar med då är kreditering för filmmanusförfattare. Och för att parafrasera Hjalmar Söderberg, man vill bli älskad, i brist på det respekterad, i brist på det få sitt namn med på affischen i läsbart typsnitt, i brist på det i alla fall bli ordentligt krediterad. Idag saknas det ett långfilmsavtal mellan oss och Sveriges film- och tv-producenter.
I de flesta individuella kontrakt som man skriver under som manusförfattare så står det att man ska bli krediterad just som manusförfattare. Men ofta står det att om fler manusförfattare eller andra skriver på manuset så kommer den slutliga krediteringen, kommer den slutliga krediteringen att avgöras av, enligt god sed. Och alla som har varit med ett tag vet att det är en reglering som inte räcker. Den goda seden är helt enkelt inte alltid så god. Och det här är en fråga där det ofta uppstår bråk som gör att samarbeten spricker och att folk blir missnöjda. Och svensk långfilm går miste både om bra manusförfattare som söker sig mer och mer till filmen eller till tv. Och vi går också miste om värdefull kontinuitet, värdefulla samarbete mellan producenter och regissörer och så som skulle kunna fortsätta längre. Precis, det är som att manuskredden är lite som en kaka som många vill ha del av på samma sätt som man inte riktigt upplever i andra funktioner. Man hör inte så ofta att någon vill ha foto i samarbete med eller medklippare eller regi, två namn under regi. Det är mer flytande, det är ofta en lång process. Det är många, ofta manuskockar inblandade. Det kan vara en process på minst 2 år, ibland ännu längre. Det kan vara skådespelare, producenter, regissörer som är inne och gör olika insatser. Sitter med i rummet, man är bollplank, man ger skriftliga notes. Man kanske bearbetar dialog eller vad det nu kan vara. Och i slutändan kan det vara svårt att bedöma de här olika insatserna. Man kan ha olika syn på vem som har gjort vad och... Ja, det uppstår helt enkelt konflikter för att det är otydligt och det är många konstnärliga kompetenser som blandas, vilket är fantastiskt, men det kan vara att man känner att det blir orättvist i slutet. Och problemet är väl egentligen, tycker vi, att det inte finns någonstans när det här uppstår att vända sig. Det finns Dramatikerförbundet har inte kunnat erbjuda någonting tidigare och det finns liksom ingen praxis i branschen. Tittar man i USA, som vi tittar på med liksom allt annat, så har de en, jag tror det är 100 sidor, något sånt, en bibba där det här regelverket beskrivs liksom i detalj. Och det, jag tror att det är hur många som helst som jobbar heltid där med det här och reder i det här. Så att, vi jobbar mer och mer på en internationell marknad och behöver ta tag i det här. Danmark och Finland har precis tagit fram motsvarigheter till det här, så att helt enkelt är vi på gång nu på Dramatikerförbundet och räknar med att i höst ha någonting att erbjuda som ska kunna ersätta det här lite minst sagt vaga, en god sed och bli en standard som vi ska kunna titta på tillsammans för att underlätta för alla, är ju tanken, att undvika konflikter och att det ska kännas bra för alla inblandade i tanken. Och nu är tanken här att vi ska visa lite av vårt arbetsmaterial, det är inte färdiga förslag och vi ska också se om vi lyckas dela en PowerPoint. Vi kollar. Så. Nu ska vi se här vad som händer. Där. Manus av. Manus av är en kreditering som enbart ges till manusförfattaren. För att få denna kreditering som har filmens producent kontrakterats och betalas av manusförfattare och har deltagit i manusutveckling och skrivande av manus. Det är avgörande att man aktivt skrivit manuset. Att ge manuskommentarer eller idéer ger inte rätt till denna kreditering. Om manuset skrivet av flera manusförfattare tillsammans delas krediteringen mellan manusförfattarna. Om manuset baseras på bakomliggande rättigheter, de som äger de bakomliggande rättigheterna blir krediterade i nära anslutning till krediteringen manus av. Precis, och det kan ju tyckas självklart och till och med glasklart att liksom bara den som faktiskt har skrivit på manuset ska ha manuskred. Men det är inte alltid så enkelt i verkligheten och just den punkten är ganska enkel att liksom tillämpa. Sen finns det klurigare varianter. Säg att en manusförfattare har jobbat i 2 år och skrivit 90% av ett slutgiltigt manus. Och en annan manusförfattare har jobbat i 2 veckor och skrivit 10% av samma manus. Ska de två krediteras likvärdigt? Är det rättvist? Till exempel.
ja, i USA som ett exempel ska man ha skrivit minst 50% av ett originalmanus för att överhuvudtaget vara tilltänkt eller påtänkt för manuscred. Ja, så att det är mycket sånt här som vi sitter nu och benar i och försöker se hur man ska anpassa det till den svenska filmbranschen och hur ett svenskt regelverk skulle kunna se ut så att alla såklart insatser räknas men att det blir en korrekt cred och det krävs en förståelse för hela manushantverket från ax till limpa då för att kunna tillämpa det här på ett korrekt sätt. En annan kreditering, Story av är en kreditering som ges till den eller de författare som skrivit ner den bakomliggande idén och historia, tema, arena, outline samt karaktärsbeskrivningar och karaktärsutveckling som manuset baseras på. Precis, så det räcker inte med att säga att det vore kul med en film om en midsommarfest till exempel på story av den. Och det här faller återigen tillbaka på en förståelse på hantverket att man då inte sätter sig ner och skriver 120 sidor från början till slut utan det är färdiga manus. Det är ju såklart bara toppen av ett manusarbete i Sverige. Dramaturg. En kreditering som ges till en eller flera personer som anlitar för att läsa, kommentera och utveckla manuset. En dramaturg skriver inte på manuset och arbetet är inte upphovsrättsgrundande. Att som regissör, producent eller redaktör komma med synpunkter på manuset ger inte rätt till denna kreditering då detta ingår i deras ordinarie arbetsuppgifter. Ja, och det är så att omvandlar de här idéerna och synpunkterna i manuset med själva manusarbetet. Ett litet smakprov på det som kommer att göra. Precis, och man får gärna höra av sig med synpunkter. Inte just på de här formuleringarna kanske, men ja, de också. Men i allmänhet, så här, frågor som vi behöver täcka. Ja. Tack så mycket Maria och Daniel. Och som sagt, om ni har frågor så går det bra att skriva dem i Q&A-funktionen så tar vi upp dem i slutet av den här sammankomsten. Då går vi vidare till nästa del i dagens program. Frida Asp och Fatima Varos är båda erfarna filmproducenter som de senaste åren arbetat mycket ihop inom ramarna för filmbolaget FLX. Tillsammans har de producerat både Störst av allt, Netflix första svenskproducerade serie med Camilla Ahlgren som huvudmanusförfattare och förra höstens monsterhit Kärlek och anarki med manus av bland andra Lisa Langset, seriens i det här fallet då skapare, regissör och en av två huvudförfattare för att tydliggöra hur en kreditering såg ut i det fallet. Mm. Nu har Frida och Fatima startat ett eget bolag, Asp Varos heter det, bland annat för att komma nära den kreativa processen och där de bland annat arbetar med en ny säsong av just Kärlek och anarki. Och vi ska tala om relationen mellan producent och manusförfattare och för att göra det har vi också med oss manusförfattaren Peter Arrhenius som bland annat skrivit julkalendern Mirakel och serien Ingen utan skuld, serierna Welcome to Sweden och Clark, kommande serien om Clark Olofsson med Jonas Åkerlund som regissör. Välkomna alla tre. Tack, tack. Vi börjar med Fatima och Frida och ert nystartade bolag. Om man tänker utifrån den här relationen då mellan producent och manusförfattare, hur vill ni att den ska se ut och vilken inställning till den relationen är det som ni går in med i ert nya bolag? Nej, men jag tror att till att börja med anledningen till att vi har startat bolaget, vi ska också säga att Kärlek och anarki är ju en samproduktion med FLX som producerade första säsongen. Men anledningen till att vi startade det här gemensamma bolaget är ju för att vi vill jobba nära de projekten vi väljer att gå in i. Och välja handplocka projekt i den utsträckning det går utan att låta mallig, men också vara involverad i den kreativa processen, att det är väldigt viktigt för oss. Mm. Och jag tror jättemycket på att projekt ska ägas av en kreatör som kan hantverket. Och jag upplever att
när man har jobbat med idéer som just är idéer och sen bemannar de idéerna med kreatörer utan att en av de kreatörerna får äga projektet, så blir det ofta en ganska svårarbetad process. Och därför är ju naturligtvis samarbetet med manusförfattaren och upphovspersonen bakom idén ska helst vara författare och eller regissör, för att det ska bli en så bra process som möjligt. Ja, men exakt. Och det är väl det liksom, det hörde vi ju innan här med Maria och Daniel, att alltså processen är ju väldigt komplicerad. Att liksom ta en idé till att bli en serie, det som vi, eller som i alla fall min erfarenhet är, att man kan att det krävs, vad man menar med att vara nära i manusprocessen är ju också att man får en väldigt djup förståelse för vad alla vill göra. Man hinner liksom prata igenom allting. Och sen om du sen som producent ska leda det här till mål, då förhoppningsvis så håller du det på den vägen och på den banan som man från början har liksom stakat upp ihop. Och då, för ibland kan jag uppleva om man är längre ifrån den processen. För det är inte ur ett egoperspektiv att man vill ta del eller tycka till jättemycket, utan det är mer så här, man vill göra det som det var menat från att bestämmas från början som ska göras. Så då börjar man inte vara så här, men vi tar bort det där, eller vi ändrar det, eller vi tillsätter så. Alltså, utan man har en gemensam vision. Den sätts mycket i manuset i den processen, för man pratar om projektet på ett helt annat sätt, mycket mer djupgående, och då har man liksom möjlighet att, så jag tror i förlängningen så är det, men vi kan ju göra ett bättre jobb om vi kan turerna och kan är liksom impregnerade i idén bakom projektet och har följt svängningarna hela vägen. Då kan vi som producenter vara ett bättre stöd och leverera bättre. Ja, och göra det som, precis som vi på något sätt tillsammans har bestämt. Och det är väl det liksom, skillnaden, man kommer inte se liksom, bara lite, ja, man är bara med fast lite på sidan av. Det är svårare, tror jag, för alla att jobba så. Och det är väl bara en upplevelse här, och varför vi startar det här bolaget är för att vi tror väldigt mycket på den idén. Att vara väldigt djupt involverade hela vägen. Sen ser det ju väldigt olika ut, och det är det man ska komma ihåg. Jag förstår verkligen att Daniel och Maria försöker formalisera det här, men kreativa processer ser ju enormt olika ut. Bara titta på Kärlek och anarki med Lisa, som både skriver och regisserar, som inte hade gjort TV innan hon gjorde Kärlek och anarki. Eller det finns manusrum som behöver betydligt mer stöd från en producent, upplever vi i alla fall, än andra. Medan det finns andra författare som skriver och låter oss läsa när de känner att de behöver kommentarer eller andra ögon. Och där måste man ju också tidigt ha en överenskommelse runt hur samarbetet ska se ut. För det går ju inte att sätta en mall på alla projekt, tyvärr. Absolut inte. Och sen, men det är också det som är roligt. Ja, och sen är det också så himla mycket ekonomi som spelar in till slut. Liksom, vi alla vet ju att man har aldrig tillräckligt med pengar, och det gör ju begränsningarna. Och då vill inte vi sätta fel begränsningar. Vi vill liksom att vi inte ska skada projektet genom att begränsa ekonomiskt. Liksom. Så men det är väldigt komplicerat. Roligt, men sjukt komplicerat. Ja. Men jag blir nyfiken på när ni pratar om att vara nära projektet och ha det här nära samarbetet, dialogen med en manusförfattare. Bara för att få lite insikt, hur ser det ut rent konkret, tänker ni, i ett idealfall? Vilken typ av feedback och tankar är det som ni kommer med som producenter till då den manusförfattaren som sitter med pennan, så att säga? Men jag tror att vi kan vara... Eller ville du svara? Nej, vi skulle lägga om. Men alltså, det som jag upplever är också det här varför vi startade eget bolag, är ju kanske för att de idéerna och kanske är någonting som vi kanske är lite närmare, som tycker att det kommer lite någonting som vi känner att vi också kanske kan bidra med på ett bättre sätt, för att det är en historia som tilltalar oss eller vi kan relatera till på ett bra sätt. Och då
då kan vi också känslomässigt lägga mycket i det, liksom i projektet så. Ja, men jag tror också, jag tror att det handlar om flera saker. Dels så tror jag i alla fall att en del manusförfattare som vi har jobbat med och jobbar med uppskattar den kreativa feedbacken de får från oss. Sen är det ju ren producentfeedback, alltså vad har vi för begränsningar att förhålla oss till och påminna om dem. Och sen så tror jag också att vi har en större erfarenhet av att jobba direkt mot beställare och kanske känner dem i många fall på ett djupare plan. Så att, och det låter ju lite cyniskt, men att man också kan hjälpa till i vem vänder vi oss till? Vem är vår publik? Vem är vår beställare? Hur förhåller vi oss i utvecklingen till vem som ska sända just den här specifika serien eller filmen eller vad det är? Var någonstans upplever ni att det oftast uppstår konflikter i den här liksom relationen? Åh, gud, det är ju jätte... Jag skulle säga att olika. Jag upplever att de konflikterna som kan vara svåra är mellan regi och manus. Mm. Alltså det finns ju skrivande regissörer som gärna skriver sina regiversioner. Och där är det ju alltid en svår balansgång. Hur mycket, vad innebär en regiversion? Alltså apropå definitioner, Maria och Daniel. Alltså hur stora friheter kan en regissör ta sig i sin regiversion i relation till manusförfattarens slutversion? Mm. Och där, om det då inte är en tydlig kommunikation mellan regissören och manusförfattaren eller en tydlig överenskommelse från start om hur det samarbetet ska se ut, då kan det uppstå konflikt. Och framförallt, det behöver inte vara konflikt, men det kan ju bli sämre resultat snarare. Jag upplever ändå att vi inte brukar ha jättemycket bråk och strul, liksom, utan det är mer det här att man är så här, men blev det här som vi gjorde regissören? Regisserade det som den här scenen verkligen ska berätta? Ibland kan det faktiskt vara så att man kommer tillbaka och bara, men det här är något annat. Det var inte det som liksom står på pappret och då har man tolkat det. Så det är snarare den här grejen att man måste få det här maskineriet att liksom oljas in och bara och prata. Och det är så mycket som är kommunikation. Ja, alltså, snarare än konflikt skulle jag säga. Ja. Men det är mer att man kanske vill ta in regissören. Och det är väl det, vi har inte den traditionen här i Sverige att vi har en showrunner ju än så mycket. Och det är väl lite det vi försöker, men vi försöker i alla fall överbygga det här att det ska finnas den här kommunikationen så att alla ska veta vad är det vi ska göra. Så att man inte börjar skriva ett manus och sen tar du en sväng åt ett annat håll och så blev det någonting annat som kanske blev bra, men det var inte det var meningen. Liksom. Nej, och att man har tid då till det. Alltså och det är ju ofta en utmaning också. Att man har tid att plocka in en regissör ganska tidigt i manusprocessen så att den där överenskommelsen sätts innan man går in i förproduktion och innan liksom allting blir skallt där. Mm. Så när man har tid för de här jättemånga samtalen helt enkelt. Ja. Något som flera av manusfattare som jag pratat med inför det här samtalet har pratat om handlar om utsträckning i tiden också. När man som manusfattare är klar, ni var inne lite på det här, liksom, om man ska se manuset som en lerklump som sen ska formas eller om manuset är en, liksom, en bibel som ska följas om man ska ta de två extrema exemplen. Och många manusfattare verkar känna en liksom längtan efter att vara med längre in i processen och bli tillfrågade liksom, både under inspelningen och klippperiod och sådär. Hur ser ni på det som producenter? Är det bra eller kan det vara svårt? Eller? Jättebra. Vi är jättepositiva till det. Och det handlar också om att hitta en struktur för ersättning såklart, för oftast så kan ju kanske inte alla, när man jobbar med tv så är det ofta flera författare, i alla fall i högre utsträckning när man gör långfilm. Och då är det väldigt sällan alla författare då kan vara involverade hela vägen av kanske främst ekonomiska skäl, men också för att det ska vara tydligt. Så det är väl huvudfattaren, men vi jobbar ju jätteofta med en huvudfattare som är med genom hela inspelningen och även titta på klippningar. Ja, men exakt. Så vi vill ju in med regissören tidigare och ha liksom manusförfattarna längre. Så att liksom, alla får jobba under hela perioden. Så att det gäller att hitta liksom en metod för det. Men definitivt, och nu när vi liksom,
jag tror vi har jobbat mycket med serier de senaste åren, och det är ju så gigantiskt stort material att man är inte helt klar när man börjar, och det kommer krävas att man ibland är tvungen att skriva om någonting, och också, vi klipper ju ofta parallellt, och så kan vi vara tycker jag, i det bästa världen så blir det ibland någonting så att man är så här, men det här blev inte, den här scenen blev inte vad vi hade trott eller hoppats, eller det var några förutsättningar som blev fel. Då kan man ju ibland göra om dem, och då kan man också kanske skriva om lite för att förtydliga någonting och sådär. Och sen också tycker jag tycker ju verkligen att alla ska krediteras på rätt sätt, och samtidigt som jag tycker att man ska vara generös med kreditering, men det ska ju inte urvattnas. Men att göra framförallt tv som ofta är så väldigt många timmar rörligt material som ska ut, så är det så väldigt positivt att vara ett litet team också. För att ibland, även fast man inte vill, så tappar man hoppet och tänker, nej men fy fan, vad sugigt det här. Och då är det väldigt skönt att det finns någon som kanske inte är på botten, utan det finns någon som liksom kan dra då. Så får man turas om lite för att man ska orka hela vägen. Exakt. Så det är ju ett teamarbete verkligen. Nej, och sen så tycker jag det är jättebra med den här krediteringsgrejen, för att man vill också veta vem har gjort vad i det här projektet. Ja. Man vill inte att det ska vara så här, ja, vi är lite schysst och ger den en kred, eller det var en konflikt och den fick. Nej. Utan så här, man vill läsa de här liksom, informationen om projektet, och då vill man veta vem har gjort vad. Så ja. Man kan tycka jätteviktigt. Jag tänkte att vi kan ta in en manusfattares perspektiv på den här då, relationen just mellan manusfattare och producent. Peter, hur ser din liksom drömproducent ut, och hur vill du att den här relationen ska se ut? Är det i den här stilen som Fatima och Frida pratar om, eller är det något helt annat du längtar efter? Ja, min drömproducent ser precis ut som Frida och Fatima. Men jag tycker det låter som någonting vi manusförfattare har pratat väldigt länge om på våran kammare, om de här önskemålen om att få vara mer delaktig i en längre process, och att det inte ska ses som en blueprint för vad som sen ska hända när det ska skapas magi av skådespelare och andra ute på fältet, utan att det här faktiskt är någonting som vi är duktiga på liksom. Och det här hänger ihop med en självbild som har vuxit fram genom åren hos oss också, där vi kanske har haft svårt att sträcka på oss och säga att liksom, nej men jag tror på min vision, jag tror att det här kan bli jättebra om vi kommunicerar den här hela vägen. Och istället har vi kanske många gånger gått in med lite sänkt huvud och varit liksom lite så här, snälla tala om för oss vad vi har gjort fel. Och där tror jag att vi kan hitta ett nytt sätt att förhålla oss nu när världen kommer skrika efter mer originella historier, hoppas och tror jag att det som behövs nu i det här stora utbudet är saker som sticker ut. Och saker som sticker ut liknar inte mycket annat. Och om något inte liknar något annat så är det så mycket, mycket jobbigare att kommunicera vad det är man försöker göra. Så jag tror att om vi blir starkare i att faktiskt våga säga att vi är duktiga på någonting, att vi kanske är de bästa historieberättarna i rummet, det tycker jag vore skönt om vi vågade säga det. Och sen finns det andra som är jätteduktiga på att gestalta hur det här berättas, och det finns andra som är jätteduktiga på att få ut varje krona i rutan så att det liksom inte går till felaktiga grejer som inte gör att det blir en bättre produktion. För allting syftar ju till att vi tillsammans då ska göra någonting unikt och i bästa fall bättre. Och där tycker jag att de här samtalen är så viktiga, att vi börjar prata på detta på ett lite laidback och inte konfliktfyllt sätt. För jag tror också att den här självbildningen jag pratar om gör att många manusförfattare inte vågar riktigt säga det, för att man är rädd att bli ansedd att vara den krångliga. Att liksom, att få vara med i klipprummet till exempel har varit en sån där grej som jag tror till exempel att många manusförfattare är jätteduktiga på. För det är det som är mest likt vår process, att man bygger upp en historia igen i klipprummet, och det är struktur och det är hur ska vi berätta detta nu med vad vi faktiskt har fått in. Men då kan jag känna många gånger att när jag
lite påpeka det för mina i tidigare samarbeten så där, så kan det vara att då ska en till in och tycka här. Ja, det blir speciellt, och snälla skicka synpunkterna bara till oss, inte till kanalen, för det kommer bli kaos. En annan följd av det blir att liksom bemötandet på ens kommentarer kanske är lite kort och lite så här, jag får testa det, jag vet inte, jag tror inte det kommer funka. Vilket då som manusförfattare känns helt absurt, eftersom man har haft 2 år av folk som har kommit och berättat för en vad man ska göra med sitt manus. Så om vi pratade till andra som folk pratade till oss, så skulle det ju bara, det kan bli helt absurt att ens tänka den tanken. Att jag skulle kunna kommentera andras arbete på det sättet som de kommenterar mitt. Liksom. Så där någonstans, där tycker jag vi är i början av någonting där kanske en manusförfattare mer kan få en fråga om vad dess ambition var, än att någon sätter sig ner vid bordet och talar om vad den skulle vilja göra med manusförfattarens material. Och om man pratar om det här du är inne på med bemötande och kommentarer och hur man liksom har den här processen. Om du skulle ge några liksom råd eller tips till producenter som lyssnar som vill jobba med dig eller med andra manusförfattare. Vilka kommentarer vill man ha som manusförfattare, och vilka vill man absolut inte ha på sitt arbete? Det här är så individuellt också, precis som Frida och Fatima pratade om, att det ser olika ut för alla manusförfattare. Liksom vi har ju pratat och vi har ju ett nätverk av manusförfattare, men vi insåg ju till sist att vi vill ju massa olika saker. Det är inte så enkelt som att alla vill vara showrunners och stå och peka med hela handen, utan det finns ju hela spektrat liksom. Men jag tror generellt att den där respekten för det skrivna ordet, att börja med att fråga, att bilda ett team med manusförfattaren där man bygger den här visionen som ni också pratade om. Att vi har en gemensam bild av vad vi försöker göra, men att kanske manusförfattaren får vara då i bästa fall ansvarig för det skrivna ordet. Liksom, att det är det, så här tänker jag tackla det vi pratar om. Och så kan man alltid prata om hur det blev gjort och nådde vi fram med det och kan vi göra det ännu bättre i nästa version. Men att Det man är rädd för, och det som sällan fungerar jättebra tycker jag, det är ju när alla börjar skicka in sina egna förslag. När man har definierat att här funkar det inte riktigt, och så börjar det komma från alla håll. Liksom, att liksom, ja, men tänk om det är så här istället. Eller oh, det skulle kunna vara så här, de hittade på ett USB-minne. Ja, typ, helt plötsligt har man tappat allting. Liksom, och där tror jag att vi kan bli ännu bättre i att faktiskt dels som manusförfattare vågar säga att nej, lugn, jag är proffs. Jag ska lösa detta. Om inte jag löser det får ni byta ut mig. Men liksom, det här är mitt jobb att lösa. Och att andra då respekterar också att det här är den som vi har anställt som proffs på just det här. Och som har andra uppgifter. Ni skrattade lite där, Fatima och Frida. Jag vet inte om du har igenkänning. Hur tänker ni när ni hört på Peters perspektiv på den här frågan? Jag tycker att det är spännande. Det är som du också säger, Peter, att det ser så himla olika ut. För det finns också manusprocesser där jag upplever att upphovspersonen eller författaren då, i just det här exemplet som jag tänker på, vill ha konkreta förslag. Och sen så finns det ju, jag tycker det där är så intressant. Det är någon som sa till mig så här, jag har jobbat mycket på tv också, så här, du ska aldrig säga åt, och det har fastnat i mitt, du ska aldrig säga åt en regissör eller en klippare i klippningen då, hur klipparen och regissören ska åtgärda problemet, alltså på vilket sätt, men du ska peka på problemet, men inte berätta för klipparen och regissören hur man ska åtgärda problemet. Men däremot så upplever jag att i vissa kreativa processer så vill upphovspersonen har hjälp med åtgärden också. Så det är ju liksom, det är olika. Liksom man får hitta någon typ av metod. Balans. Men det där man känner igen det också så himla väl på inspelningen. Så står ju folk och kommer på olika kreativa lösningar. Ja. Alltså det händer i hela processen. För det är verkligen inte i manusrummet. Det kan ju vara så här, location-scouten kommer försöka komma på någon. Du vet, man är så här, vad är det som händer här? Alla öser in i det. Ja. Så det är ju lite så Över hela processen, tycker jag. Och det är då det är så himla viktigt att hålla i vision. Ja. Alltså, vad är den? Och det otäcka är när man känner att den svajar. Ja. För liksom,
kompassen hela tiden utsätts ju för så mycket olika konstiga, det kan vara briljanta idéer, men idéer som kom från sidan av någon annan som hade någon annan tanke som inte riktigt visste visionen. Mm. Så det gäller ju att hålla linjen. Ja. Men hur tänker man som producent om man står på inspelning och man märker att en scen inte fungerar så som den är skriven och ni måste hitta på någonting här. Tiden, klockan tickar, pengarna rullar och någon får en jättebra idé som känns bra. Men det här var ju inte riktigt vad som stod i manuset eller som kanske var den här visionen från början. Hur löser man en sån situation som producent? Alltså jag tror inte, det är inte då man löser det, men då släpper man det nästa. Liksom, och det skulle aldrig vara så här. Vi skulle aldrig kunna tillåta att det var så här, vi gjorde inte den, vi tyckte inte den funkar. Alltså, med det som man ska göra. Exakt. Men sen kan det ju vara att man tittar i klippningen sen, eller tittar tillbaka, eller pratar på kvällen och säger så här, fan, det här hände idag. Och då är det ju någonting som vi sen säger så här, men då får vi titta på det, vad vi kan göra åt det. Vi vet inte. Ja, och det är ju inte nödvändigtvis manuset då som man upplever har inte fungerat. Det kan ju vara en skådespelarinsats eller att någon teknik som inte fungerar eller regnar. Ja. Men det, och det man kan göra, jag skulle också säga att det är väldigt sällan man gör någonting där och då. Men det man alltid måste göra är att filma det som står i manus. Och sen kan man, om man har tid, kanske göra ett alternativ. Om man känner så här, men vore det inte kul om vi improviserar de här replikerna istället, då kanske skådespelarna slappnar av. Men man ska ju alltid komma hem med det som står i manus. Ja. Vi pratade lite häromdagen, Peter, och då var du inne just på det här när man liksom kanske skådespelarna börjar improvisera och den liksom friheten som kanske måste finnas delvis i den typen av rum och hur det kan relatera med manusförfattarens då arbete som har lagt flera år på att skriva de här replikerna. Hur tänker du att man bäst hanterar den typen av problematik i en konstnärlig process? Det är ju lite som sades tidigare, det handlar ju om pengar och tid, tror jag. Om man har lagt tid på att jobba med manuset tillsammans, haft kollationeringar, repetitioner möjligtvis där manusförfattaren och regissören har båda varit med, så kommer den där typen av situationer ute på fältet inte hända lika ofta, för man har haft tid att mala igenom och diskutera och fråga och rätta till och förtydliga och så vidare. Så det tror jag är en av vägarna, och då slipper man kanske just det där som också har med någon slags tradition eller självbild att göra. Vi hörde för 20-30 år sedan så pratades det så mycket om att svensk film hade så dålig dialog, och samtidigt så träffade man skådespelare som satt och sa att ja, men vi sitter ju på kvällen innan och bara suckar och skriver om all dialog. Så undrar man, vad är hönan och ägget här egentligen? Liksom, måste vi få all skit för det då? Om ni har skrivit kackig dialog kvällen innan. Så jag tror ju att tiden och att då få vara med, för det är inte heller som sagt, vi är individuellt olika manusförfattare och så, men jag tycker ofta man får höra just det där, men vi visste inte att ni ville det, eller ni, för vi har jobbat med folk som trivs väldigt bra med just att det funkar så här, men där måste man ju vara tydliga med varandra när ett projekt börjar, när man bygger upp det här som sen ska leda hela vägen, att prata rakt och öppet om vilka förväntningar man har på samarbetet. Liksom. Vissa kommer sätta sig ner och säga, men jag vill typ bestämma, jag vill ha kreativt sista final cut. Liksom. Och då får man ta ställning till det och göra klart och tydligt innan man börjar att hur det ska funka. För min upplevelse kan också vara ibland, om det inte går fullt så bra, så är det att i början när man har en idé och alla är engagerade och börjar brinna för den här chansen att få göra den här idén, att man kanske har fått någon kanal intresserad, då är ju manusförfattaren väldigt poppis, för den är den som har guldet liksom. Men så fort det, och då kan man nästan få igenom vad som helst. Man berättar, jag vill göra så här, och det kommer låta jättebra, och sen märker man lite, det går mot inspelning och vi har fortfarande inte hittat en andra regissör, och de verkar lite känsliga på att du har så mycket säg i detta och så vidare. Och så glöms det liksom kanske ibland bort att vad man pratade om där i början när alla
då var ett mindre team som höll på med det här. Och den känslan är jag inte ensam om, det vet jag att det ibland kan hända. Plötsligt så får man höra att det är kick-off-fest någonstans där man inte har fått vara och säga snälla, snälla, lycka till. Liksom. Eller så här, bara små, små gester som sånt glöms bort ganska ofta. Att, tänk vad trevligt av manusförfattaren som har jobbat i 2 år fick säga nu åker ni ut på inspelning och nu börjar eran cirkus, snälla ta hand om den här bebisen som jag har jobbat med i 2 år. Det vore så mycket att man var en ansikte för andra i teamet, och det är ju jätteofta jag kommer på inspelningsplats och måste gå runt och liksom ja, det är jag som har skrivit det ni gör. Ja, ser det ut så? Ja, vad roligt. Ja. Så där finns det små grejer man kan göra som bara gör att vi tydligare signalerar att det här är ett lagarbete, det lagarbete som vi säger att det är, och inte att någon blir utbytt tidigt. Vill ni fylla i någonting där, Fatima och Frida? Nej, jag håller med. Nej, men gud, vi håller verkligen med. Det är ju, alltså, vi försöker ju ändå bjuda in, alltså, som sagt, vi försöker ju verkligen hålla fast i huvudfattaren hela vägen. I de allra flesta fall. Så, och sen är ibland i stridens hetta så kan jag hålla med om att även jag glömmer bort ibland för att man släcker bränder och så. Och det är ju absolut inte meningen, men ambitionen är att behålla författaren genom fram till låsta klippningar. Liksom. Och även såklart att man får se den slutgiltiga versionen sen när grade och allt är klart. Men och exakt. Och det här med att skriva om dialogen dagen innan och börja hålla på och folk inte, alltså att det liksom man hittar på lite på plats och sådär. Det urvattnar ju projektet enormt mycket, upplever jag. Alltså så här att man tänker att den scenen kanske blir rolig, men i det stora hela så blir det väldigt mycket. Nej, men det blir så ängsligt. Jag tror att den största konsten är ju att tro. Alltså för även fast det svajar och även fast liksom någon tycker att även gud vad pissigt det känns och vad dåligt det gick igår, så hela övningen tycker jag med att vara producent är ju, du, oavsett hur det går så måste du tro hela vägen. Du kan ju inte svika ditt projekt genom att sluta tro på det. Nej, men också så blir det väldigt luddigt. Alltså scenerna blir väldigt så här luddiga. Så här, så du sitter sen med ett material som är mycket sämre. Ja. Alltså, så man måste hålla fast vid det där. Men det är något som man lär sig. Och som vi försöker hålla hårt. Ja. Och där tror jag också att det är inte av egoskäl som vi manusförfattare pratar om detta, utan jag tror att det är djupt rotat i oss att vi faktiskt tror att det här kommer leda till bättre produktion också. Ja, exakt. Att man delar den här visionen längre och vågar prata om den längre. Vilken konsensus det blir här, Jonas. Du kanske har hoppat på lite mer konflikter. Konsensus. Och vi börjar närma oss slutet också på det här segmentet. Men innan vi avslutar tänkte jag bara nystartat bolag och tänkte ge er en chans att när det är många manusfattare som sitter och lyssnar här, vad är det för berättelse vi behöver? Vad är det för historier som ni hoppas ska landa i er mailbox från alla som sitter här och lyssnar? Ja, det var fint. Ja, det är roligt. Men jag tycker att det är jättekul med jag tror ju lite grann på det som du var inne på, Peter, också. Så här, originalidéer som sticker ut. För att det gör så otroligt mycket. Sen är det alltid svårare både att utveckla och sälja in, tyvärr. Och därför har det ju viktat över mot någon slags rättighet. Att man gör alldeles för mycket adaptioner. Jag drömmer ju om, och nu säger jag det här igen, Frida. Jag längtar efter romantik. Jag skulle ju så gärna vilja se en skitbra, helt oironisk kärlekshistoria. Så bring it on. Ja, men det är viktigt. Vi är inte alls genrebestämda eller letar efter någon specifik. Utan vi är rätt breda. Vi vill nog att saker ska vara lite, såklart, vara lite egna och ta lite plats och vara lite modiga. Det tycker vi själva om att titta på. Och det, och kanske jag gillar inte det mörkaste för att jag tittar inte på det själv. Så gärna någonting, jag har också producerat rätt mycket komedi
serier eller dramakomedi och tycker väldigt mycket om det. Men gärna egenheter, lite modiga. Det är precis, och uteslut inte mörker, för jag är och romantik. Nästan en helgardering där. Tack så hemskt mycket, Fatima Varos, Frida Asp och Peter Arrhenius. Och nu ska vi då välkomna ytterligare två manusförfattare till den här digitala scenen för ett samtal som fokuserar på samarbetet mellan manusförfattaren och regissören. De som ska vara med oss är Siv Rajendram Eliasson och Anna Backevig, som är två norska manusförfattare som bland annat skrivit serierna Frikänd och Häxejakt tillsammans. Likaså filmen Utöja 22 juli. En film som i en enda tagning skildrar då det fruktansvärda terrorattentatet på Utöja. Den filmen var Siv och Annas första samarbete med Erik Poppe. Och när just Erik Poppe fick frågan om att regissera nyinspelningen av Utvandrarna, så ringde han direkt till Siv och Anna. Och deras samarbete kommer vara utgångspunkten lite för det här samtalet om just relationen mellan regissör och manusförfattare. Välkommen Siv Rajendram Eliasson och Anna Backevig. Tusen tack. Hej. Ni har ju då gett er på något av det svåraste man kan göra som manusförfattare, att liksom skriva om en filmatisering av en djupt älskad bok som redan filmatiserats en gång med ett fantastiskt resultat. Innan vi kommer in på den här relationen måste jag bara fråga er, hur galna är ni som vågade er in i det här projektet? Alltså två ting. För det första så tror jag kanske inte vi helt tog in över oss att detta är ett svensk nationalepos. Det var liksom först ett stycke in i arbetet att vi sa vilken bok tillsvarar detta i Norge, och då vi skönt att det var liksom Kristin Lavransdotter eller ett eller annat sånt, så förstod vi att oj, vad har vi gjort? Men så det var egentligen inte något vi tänkte på. Vi kände filmen lite från förr, hade läst böckerna, syns det är jättefin historia. Och att Eriks utfordring var spännande. Så utgångspunkten var ju bara att det vi kanske allra först ticket av på var ju Fredrik, alltså Nickström, Nickström Vicastro, sin vision som handlade om att detta skulle vara Kristinas historia, alltså den kvinnliga utvandrarhistorien. Och vi har ju något av vårt fällesprojekt är ju en intresse för ufortalta historier som ofta är kvinnohistorier. Så det kändes bara som en utfordring vi inte kunde säga nej till, och så kom på en måte allt det andra efterpå. Mm. Och så är det ju sånt som vi tänker i förhållande till detta med att det är en klassiker och att det är att det finns en film från förr som är väldigt god. Min bakgrund är från teatret. Jag är utdannad skuespelare och jobbat som skuespelare på teater i många år, och där är det ju en väldigt sån normal tanke, det att en klassiker är ju nettop en klassiker för att den finns, alltså man kan spela den om igen och om igen och om igen i många versioner. Det kostar inte så många miljoner som när du gör och lager film, så det är liksom teatrets natur. Och där är det ju en dödssynd att göra en klassiker om man inte har en ny idé eller en ny tanke eller en ny tolkning. Och sånn som vi ser det, så en klassiker är ju nettopp en klassiker för den tåler att bli dyttet i. Och böckerna finns på biblioteket och i bokhandlarna över hela Sverige, så vi kommer ju inte till att göra något galt med Moberg. Alltså han Troels version, den ligger ute på flera strömmetjänster, så den vi rör inte de. De får lov att vara där, men vi tar böckerna och läser de på nytt med ett moderne blick, och det är klart att uansett när man filmatiserar en roman så vill det vara präget av tiden det görs i och av vem som gör det. Det kommer vi inte undan, och det är lite av poängen. Så vi måste ju vara modiga om vi ska göra det här, men det ser vi som en slags dyd då. Och så i och med att detta handlar ju om relation regissör-författare, och det är klart att det är ju också en attraktion, syns jag, att kunna jobba vidare. Hvis du har haft ett gott regi-författar-samarbete, så var ju det också en attraktion, nämligen att kunna få
samarbeid med en regissør som vi kjenner, og jeg synes jo jeg har lyttet til veldig interessante samtaler tidligere i denne timen, og jeg synes jo noe av det som går igjen er jo behovet for forventningsavklaring. Altså hvor viktig det er at mine forventninger som forfatter inn i prosessen, og mine forventninger til produsent og til regissør og deres forventninger til meg, at alt det er avklaret, og at vi vet gjensidig hva vi vil, og hvor mye jeg ønsker å være en del av etterarbeidsprosessen, og hvor mye jeg ønsker regissøren inn i forfatterprosessen, for eksempel. Og den forventningsavklaringen er jo til dels gjort når du jobber med en regissør du kjenner. Da vet vi at Erik ønsker å være en viktig samtalepartner med oss gjennom hele manusutviklingen. Og da får vi nettopp det som Frida og Fatima snakket om tidligere, dette at man har de der samtalene som hele tiden gjør at man kommer lenger og lenger inn i materien, og at du slipper den der fryktelige overleveringen av at så her er jeg en baby, nå kan du ta den og bli kjent med den babyen og gå ut i verden og gjøre hva du vil med den. Samtidig som Erik da vet at vi ønsker å være en del av etterarbeidsprosessen, og han vet hva vi kan bidra med der, og ønsker oss velkommen inn i det, ikke sant? Sånn at mange av de vanskelige avklaringene er allerede gjort når man har kontinuitet i en sånn prosess. Ja, og grunnen til at han vet, eller at det er blitt naturlig at vi i hvert fall er sparringspartner i etterarbeidsprosessen, det er jo fordi at vi fikk en slags ilddåp med Erik da vi gjorde Utøya, for det var jo en film hvis hovedidé var å at det var et one take. Det finnes et klipp i filmen, men utgangspunktet var at hele filmen skulle skytes i en tagning, som selvfølgelig ga noen helt spesielle utfordringer for oss som manusforfattere, for vi måtte time hver eneste scene og måle avstander, og vi måtte liksom planlegge det hele som en teaterforestilling. Men det som var spesielt var jo at da filmen ble skutt, eller filmet, så hadde vi vel 5 opptaksdager, og da gjorde de jo hele filmen på en dag. Og så gikk man tilbake på et merkelig hotell på i Hønefoss, og så satt vi der og så filmen sammen. Og da fantes det jo ingen klippeprosess, så klippeprosessen bestod jo egentlig i at vi så den sammen, og så vi hva som ikke fungerte, og så sprang vi hjem på hotellrommet og skrev klippet ut og skrev nye scener hele natten, sånn at skuespillerne kunne få de i sminkestolen dagen etter klokken 6 om morgenen. Og så måtte de lære tekstene sin, og alle teknikerne måtte vite hvilke forandringer som skjedde, og så gjorde de filmen på nytt. Så filmen var jo ikke ferdig før siste opptaksdag, og da visste vi ikke om vi hadde en slutt som ville fungere. Så det var en ganske hands on, helt sånn konkret, da sto jo alle sammen på sett og holdt seg fast og bare håpet, for nå hadde vi denne ene sjansen. Og det gjorde jo at vi ble veldig godt kjent med hverandres arbeidsform i disse nattlige diskusjonene med Erik, og da tror jeg det kom en tillit mellom oss tre som har vært fantastisk fin å ha i prosessen med Utvandrerne. Ni talar om tillit och om att ha tydliga förväntningar på varandra. När vi pratade här om dagen lite inför det här samtalet, så pratade ni om att det trots allt har varit ganska mycket liksom, ni har absolut inte alltid tyckt samma. Ni beskrev det här samarbetet som en kreativ kamp. Ja. Och det jag undrar då är, hur får man en sån kreativ kamp att bli just kreativ och konstruktiv och inte bara destruktiv och nedbrytande? Men det igjen da, med far for å være litt kjedelig, så handler jo det gjennom tillit. Altså hvis man har den tilliten og tryggheten til hverandres kompetanser, og også vet hvordan man virker, altså vi vet nå etter hvert om hvordan Erik virker, og hva som er hans styrker og svakheter, han vet noe om våre styrker og svakheter, og vi har en felles respekt og tillit i bunn, så kan man ha kamp. Da kan vi i det ene øyeblikket sitte og slå oss i hodet og si at ja, men Erik er jo fullstendig ut av det. Han skjønner jo ingenting nå. Og det er jo fordi at vi i utgangspunktet vet at han er en smart fyr som kan sin skitt. Og dermed så kan vi ta det helt ut i forhold til hverandre, fordi at vi i bunn ligger det alltid en tillit til at vi faktisk vet hva vi driver med. Men så tror jeg det, altså i vår relasjon så er det litt sånn opposites attract, tror jeg, fordi at vi fungerer så forskjellig. Altså Erik har et svært intuitiv, en veldig intuitiv arbeidsform. Vi er manusforfattere, det er kanskje mer typisk at vi er veldig analytiske, vi er veldig dramaturgisk bevisste, er veldig opptatt av dramaturgi,
Och med en gång han föreslår något så gör vi liksom alla kalkulationerna och så tänker vi ja, hvis du tar ut det så ryker det och då måste vi dit med det och så och så säger vi det till Erik och så blir han bara irriterad för att han vill bara ha den scenen och sån och då blir han väldigt irriterande syns vi och så blir han med och gnaga om en ting han har hängt sig upp i. Och vi blir om igen prøver att förklara om tålmodig att nej det kommer inte att gå men till slut så han ger sig inte. Och så är vi nöjda att komma med ett motbud. Och så blir det en sån och så plötsligt så har vi skrivit en scen i Utvandrarna så finns det en scen som vi verkligen hatet länge och som vi skrev närmast motvilligt efter liksom 100 runder. Var liksom till slut så okej då, varsågod. Ja, ta den dumme scenen och så plötsligt så sitter vi i klippen och så visar den sig att bli en väldigt viktig bricka. Akkurat den scenen redder masse så det finns alltid noe i den intuitionen också. Och så tar det ofta någon sån där runder att vi skönner åh ja det var det du egentligen ville ha. Så det är ju en det syns vi är en ganska morsom process att pröva att förstå vad denne marsboaren en regissör pröver att fortälla oss på sitt språk. Och så ropar vi till varandra över bordet och prövar att finna ut av det och inemellan så har vi de där ögonblicken där alla förstår att och ja och så vill vi ganska mycket av det samma likväl då och det är väldigt spännande. Ni är ju båda erfarna manusförfattare och har ju jobbat med många olika regissörer. Upplever ni att det är ovanligt att man har ett sånt starkt och kreativt samarbete som ni har haft i det här fallet med Erik Poppe eller brukar det funka så bra? Vi har väl egentligen bara arbetat oss. Vi har haft några ganska dåliga erfarenheter. Det ligger i bunn och med de dåliga erfarenheterna i mente så har vi hela tiden ganska bevisst och aktivt jobbat för att få bättre och bättre relationer och det handlar ju om att alltså när vi har jobbat som serieskapare så har vi igen med utgångspunkt i förväntningsavklaringar alltså okej, detta gick dåligt med denna kontrakten och med denna arbetsmodellen då måste vi nästa gång sørge för att få en bättre avtale för att få mer inflytelse där vi trenger att ha inflytelse och då har vi ju för exempel i de sista projekten vi har gjort så har vi eller på Hexjakt som var det sista vi gjorde så valde vi regissör själv för exempel alltså att vi själv fick etablert att vi kunde ha final say i förhåll till vilken regissör vi valde då gick vi ut och intervjuade och hade långa samtal och prövade att se om vi kunde finna en felles vision innan vi faktiskt sa att ja men dig vill vi gå med och då fant vi Eva som tände på de samma Eva Sørhaug som tände på de samma som var upptatt av den samma tematiken och som var intresserad i det vi var intresserad i vårt projekt och som blev ett väldigt lyckligt samarbete för det att vi då startade den processen med att hon då tidigt kom in i manusprocessen tydligt var med och signalisera sin intressefält och hvor vi också hade såklart en avtal om att vi skulle följa efterarbetsprocessen hela vägen ut. Det är ju annorlunda självklart när man är kreatör som vi har varit i tv-serier för där har vi varit en slags kreatör eller showrunners eller vad du vill eller vi har inte alltid varit det men skapare i vart fall. Första beväger som vi kallar det i Norsk Dramatikerforbunds sammanhang. Men det är annorlunda självklart på film hvor vi har varit mer en gun for hire så vi förstår ju skillnaderna på dessa roller också men i tv-sammanhang så har vi i alla fall lärt att det är väldigt viktigt att vi får mycket tid med regissören att de är inne i manusprocessen tidigare det är liksom en ting vi har lärt vi har också lärt att det är faktiskt otroligt viktigt liksom Peter var inne på i sted att vi möter ensemble och hela crewet ordentligt för de går i upptag och att vi faktiskt får tid till det och fortelle här är vad vi har tänkt detta är vår vision och hålla den lilla talen som kan virka som en sån någon producenter har varit liksom åh Jesus ska de hålla på och vi insisterade lite att nej vi ska ha lunch det ska vara hyggligt vi ska mötas runt ett bord vi ska se på dem och vi ska stå där i vår pene bluse och höje häler och fortelle vem vi är och det hörs lite tajt ut men det är faktiskt resultatet har jo vært at vi da overfører vår visjon til alle som skal jobbe med det, og så blir jo det selvfølgelig at da får vi litt flere telefoner, for da finnes det et ansikt. Da har skuespillerne ringt oss sent på kvelden og sagt,
du, vi är så usikre på den scenen, och så har vi måste skriva om, eller till och med rekvisitörer har liksom tagit kontakt sån, och så har vi sagt nej, men det måste du nästan ta med regissören, men det då får du i alla fall det då finner det är vi ett ansikt och en naturlig sparringspartner för alla, och det har gjort att det tror jag alla är eniga om att samarbete eller hela vägen blir lyckligare, och att visst det är panik på sätt så har de kunnat ringa oss, och så har vi kunnat komma med ett förslag som ofta som är med bunden i att vi har jobbat i 2 år. Så vi kan komma med ganska kompetenta förslag då. Så är det ju någonting bara vi kan fortälla, det är bara vi som kan fortälla varför vi ville fortälla den historien. I och med att det var vi som fant på att vi skulle fortälla den. Och tankene om varför akkurat den berättelsen är viktig att fortälla är också relevant för alla de som ska gå ut och sätta det ut i livet. Och vi har ju upplevt ett av disse talene, så har vi upplevt att folk har kommit bort och sagt tusen tack. Det var så viktigt att få lov till att veta varför du tänker att den historien är viktig, och varför jag ska gå ut och göra en god jobb nu. Och vad jag är med på liksom, vad detta är för ett projekt. Skapa den där gemensamhetskänslan. Och så är regissören också, den ska också regissören också göra det. Så det är inte för att ta från regissören, men det är en sån, ja, vi fant en balans i det, som att ja, vi har tagit bägge delar. Vill ni liksom dela med er något exempel av hur något exempel i processen med utandrarna då, där just den här relationen mellan regissören och manusfattaren och de 2 olika perspektiven kanske satts på prov, och hur ni i så fall löste det lite mer konkret? Ja, alla känner ju utvandrarna, så de vet ju att huvudpersonen i utvandrarna är Karl-Oskar Nilsson. Och kanske liksom var helt naturliga års, och det är ju en väldigt stark och fantastisk huvudkaraktär som har ett projekt som i henhold till alla historier som har varit fortalt genom tusener av år är en väldigt klassisk fortelling. Det är liksom en man som vill rädda sin familj och som tar det med liksom på en resa och vill bygga liksom bryta nytt land, och det tror jag liksom är en sån, liksom, det snackar ju väldigt sånt till alla, och kanske särskilt till män, utan att man ska vara lite försiktig nu, men i alla fall i vår relation så var det lite så att Erik hade ju en enorm identifikation med det projektet av naturliga orsaker, mens vi hade en väldigt stark identifikation med Kristina, så vi fick någon lite sån intressanta könsdiskussioner i manusrummet, och så vi märkte också ofta att, och så fördi att Mobergs huvudkaraktär är Karl-Oskar, så tog han väldigt ofta över, alltså det vi måste hela tiden liksom inemellan skriva lite bak boken, att vi måste liksom ta scener. Alltså Kristinas historia är ju en mycket mindre viljestrevet historia. Alltså hon är inte en klassisk filmhelt på den måten att hon har ju egentligen inte lust att resa till Amerika. Hennes historia är en historia om avmakt som vi syns är superintressant, och vi är helt överbevisade om att den typen historia också kan vara engagerande och underhållande och emotionella och djupt medrivande, men viljeshistorierna har så lätt för att ta över och överskygga, och så följer du på en måte han som driver handlingen framöver, och för att kunne fortelle Kristinas historie, som er mye mer av en mikrohistorie enn en mindre historie, den store historien, så har vi helt inn vært nødt til å tvinge manuset og hele prosessen til å følge hennes perspektiv. Og det man kan på en måte si er at vi har sittet med Erik som ser den veien, der er Karl-Oskar, og så har vi liksom vært nødt til å gjøre sånn, nej, du ska se här. Ja. Det har varit vanskeligt ibland, och inte minst, och vi har gjort haft någon skickliga battles över, och det, och någon vill säkert också, publikum vill säkert också bli skuffet över ting som inte finns där, som finns i böckerna, som man gläder sig till, men liksom hela projektet är ju att se, men vad hvis vi ser på det från denna vinkeln? Och ett exempel som vi syns är väldigt morsomt och som har blivit en fantastisk scen, det tör vi, så pass kan vi törra röpa, som vi i alla fall syns har blivit en helt utrolig vacker scene og viktig scene i filmen. Det er jo når de har kommet fram til Kirsti Saga, alle husker det, Kristina er gravid, og så skal hun føde barn, altså hun går i fødsel, og de er langt, langt, langt fra folk. Og i bøkene, og hos Troell er det vel også sånn, så sier Kristina at nå må du hente Ulrika, altså den her bladen fra juder som er blitt hennes venn i det nye landet.
Och Karl-Oskar säger nej, vi har där ingen tid och det är allt för långt, och hon säger jag ska ha Ulrika nu. Och så tar Moberg helt naturligt, så sätter liksom hos Moberg, så går Karl-Oskar i och bor i sleden, och jag husker inte om det är vinter eller han rier genom vinter och storm, och det är så dramatiskt. Vill han räcka fram, och han henter Ulrika, och genom natten och räcker det för barnet kommer. Men då har vi lyst att säga, men var är det egentligen mest dramatiskt? Är det på sleden med mannen som är på väg för att hämta hjälp, eller är det hos hon som står med tre små barn ute i ödemarken i födsel? Och där har vi på en måte sagt att men den sen ska vi skriva, och den och hos Moberg så är det självklart så att självklart kommer akkurat Karl-Oskar fram i tide så att det blir en fantastisk finale. Men där har vi valt att vad ska jag säga sträcka. För vi tänker att det var kanske inte helt så. För det var faktiskt hennes fjärde barn och det går ganska fort. Så det och det blir på en måte där ligger liksom ja, det mycket av hur vi har tänkt då, att vi har tagit boken som vi älskar och liksom på alla måter och sett liksom var är de dramatiska situationerna Kristina sätter sig, och så har vi liksom prövat att gå lite bak och så se den vägen då. Och därför har vi också skrivit några nya scener som inte finns i böckerna, men som vi menar det finns, som finns under där liksom. Och Erik Poppe har ju då tagit emot det här på ett bra sätt, de här och men om ni vill bara innan vi går till frågor ge ett råd till då regissörer som lyssnar. Vad är det viktigaste att tänka på för en regissör i relationen till en manusförfattare? Det hörs kanske lite kock ut, men och andra har varit inne på det samma tidigare, men jag tänker att det viktigaste är jag tror att regissörer inte ska vara så rädd för den kompetensen som manusförfattare besitter, för vi kan nog om dramaturgi och vi är de bästa på att fortelle historien, i alla fall på att skruva de samman. Och den kompetensen tror jag de allra flesta regissörer kan ha glädje av att ta med sig och så vidare in i processen efter att de på något sätt har övertagit stafettpinnen. Och så är det ju självklart, och det är också ett banalt råd, men det är ju också att ha en ganska tydlig vision också i manusarbetet, alltså som regissör, inte bara liksom när man, för det är många regissörer som först börjar att virka när de får lov att gå i förarbete, för då börjar liksom deras hod att ticka. Men det där upplever vi också att Erik har varit, att det är väldigt fint, för det ger oss ett kompass att navigera efter, alltså i de allra första samtalen när han snackar om sina fascinationer, och även om de någon gång har varit liksom andra än våra, så är det det där att det är någonting som bara fäster sig. Han har varit väldigt tydlig med vad som fascinerar han, vilka bilder han har i huvudet. Och så har vi måttet liksom skriva oss runt i och in i de och finna plats till det. Och någon gånger är det vanskligt och någon gånger är det bara göj, men det är väl kanske där nettop den kreativa kampen ligger då, att vi må ju möta han på hans vision, och när vi nu ser filmen så ser vi ju på den ena sidan vår historia. Nu är den inte helt färdig än, så vi kan ju inte garantera att den blir så bra som samarbetet har varit. Det är det som är så förfärligt. Men jag tycker det blir bra, så ska det i alla fall veta att det har varit ett fint samarbete. Ja. Men vi ser liksom både vår historia, men så ser vi också detta andra som Erik kanske bara liksom antydet i våra samtal, men som plötsligt har blivit något sånt. Det är ju det som är så fantastiskt med film då, att det är liksom lag på lag med. Det är som en sån atomexplosion, där det kommer lite mer för var lilla explosion. Tack så mycket Anna och Siv. Vi ser fram emot att se den här filmen såklart, premiär på juldagen som sagt. Nu så har vi fått in lite frågor, så vi avslutar det här mötet med att ta in lite frågor, och det har kommit in några stycken. Den första är ställd av Gustav Tegby och den är riktad till Daniel och Maria, och den lyder så här: hur ser krediteringsgruppen på begreppen skapad av och showrunner, främst aktuella i tv-serier? Är de relevanta i en svensk kontext, och hur kunde en definition se ut där? Nej, men där vill vi nog hänvisa till pågående förhandlingar med film- och tv-producenterna, där det pågår ett arbete med att ta fram sådana
definitioner. Vi kan säga, precis, vi håller på med en för filmkreditering, där sitter vi, och så finns det en för tv-kreditering i en annan grupp. Men skapar de i och för sig. Men jag vet inte om man kan säga något generellt, kan man väl säga att skapad av kanske kan vara att man ska skriva ett manus och regisserat helst för att den ska vara rimlig. Kanske kommer stå något liknande. Som sagt, i höst kan man läsa mer specifikt vad som rekommenderas. Eller? Om man får se vad man har skrivit. Ja. Tack så mycket. Vi går vidare till en fråga här från Eva Brise. Som frågar, eftersom det inte finns showrunners, kan det vara en bra idé att bjuda in manusförfattaren att vara dramaturg genom hela processen? Det är inte riktat till någon speciell, men är det någon som känner sig manad att svara på det, den här? Jag kan väl säga att just först, att det tycker jag absolut, även om ordet dramaturg inte träffade mig rätt i det, utan jag tycker att manusförfattaren kan vara huvudförfattare och då vara med hela processen, och då ingår ju det att hålla koll på hur historien berättas och hur den dramaturgiskt byggs upp och så vidare. Så jag vet inte, titeln dramaturg känns så som Daniel och Maria var inne på, kanske som en hjälpfunktion till att skriva manuset, alltså ett stöd man har som en bokredaktör som man får hjälp med liksom, medans den som är överst i manuspyramiden har ju det övergripande ansvaret, tycker jag, att lösa det här. Jag tror också som alla har varit inne på är att det handlar om att hålla visionen hela vägen. Och det är svårare att hålla visionen om personer byts ut och att det liksom blir en stafettpinne som skickas över och utan att all information har hörts över. Så att kan man ha manusfattare närvarande så långt som möjligt så är det bra. Sen är det en ekonomisk fråga också. Men... Här kommer en ytterligare fråga. Den kommer från Adam som skriver, vi ser nu genom alla strömningstjänster en explosionsartad ökning av utbudet av framförallt tv-serier. Hur har den situationen förändrat manuskrivandet och konceptutvecklandet? Kanske Anna och Siv som har jobbat mycket med skriva för tv också vill svara på den? Nu hörs ni inte. Ni måste bättre avmjuta. Det är inte så lätt att ge något enkelt och entydigt svar på det. Men för vår egen del så kan vi väl kanske säga si att vi har förnämmet en viss drejning mot att man gärna ser efter lite sån enklare och mer säljbara koncepter och att ja, det var jo snakk om det tidigare och på en måte komme med de unika projekten, det som ingen har sett för. Men denne altså strømmetjeneste dreiningen har jo kanske också strømlinjeformet lite mer vad man ser etter. Så vi har väl fornemmet en større etterspørsel etter krim og litt enklere konsepter, og vi har for vår egen del vært i en sånn fase hvor vi har utviklet veldig mye og prøvd ut veldig mye, vært i dialog med mange forskjellige, og vi ser liksom ikke helt noen andre tendenser annet enn at tilbakemeldingen stort sett er at det er lettere å få igjennom krim eller konsepter som bygger på allerede kjente IP da. Som jo er en kanskje litt trist utvikling. Men... Ja, jeg ser jo selv bare som konsument selv at nå er det jo, det er jo denne ubehagelige algoritmestyringen, som man vet jo ikke helt om det er bare fordi algoritmene forteller meg at det er dette jeg skal se på, at det egentlig bare avslører at jeg har en litt banal smak, men jeg synes ikke at det er mer og mer... i strømmetjenesten også, at det skjer lenger og lenger mellom hver gang vi snakker om liksom den der nye spennende serien, men at det er veldig mye liksom nye varianter over samme lest da. Det er
en eller annan, ett eller annat mord, ett eller annat sted, ett eller annat dystopisk ja, framtid eller fortid som på något sätt ja, man börjar liksom att se någon sån slags uppskrifter eller succé utan att det ska vara så hard, men ja. Men det kan såna ting snur ju ofta. Plötsligt så snur det. Vi har i alla fall bestämt oss för att vara helt helt överbevisade om att det ganska snart kommer till att snu och att det blir en ett stort marked för nyskrevet originalt drama och inte minst romantik och alla dessa ja historierna som inte har något som helst med mörk skandinavisk krim att göra. Tack. Vi tar en sista fråga då till den riktiga till Fatima och Frida. Och det är egentligen två frågor här som jag slår ihop lite till en. Och den lyder, när ni får idéer till er, är det vanligtvis en synopsis eller en helt första draft? Vad föredrar ni? Har ni tidigare startat projekt som har börjat på ett sånt sätt med en idé som bara hamnat i knät? Och en liknande fråga om hur kommer man in som i ett manusrum för en redan existerande serie? Ska man skicka in en pitch? Hur gör man för att få jobb? Fatima och Frida. Ja, jag tycker att det är bra att skicka in ett kortare dokument först så att man får där det framgår tydligt vad som är idén. Om man är helt grön, alltså om man är oerfaren, då är det ju, man vill ju inte låta tråkig, men det är ju svårare att få igenom en originalidé om man inte har skrivit något tidigare. Så det är ju att rekommendera att försöka komma in i manusrum. Och det brukar vara betydligt enklare när, om man jobbar med tv, att komma in i en säsong 2. Och jag vet på, när vi jobbade på FLX båda två, då gjorde vi ju aktivt det med Bonusfamiljen till exempel, att man prövade nya författare på samma sätt som man också prövade lite nya regissörer när man har ett inarbetat koncept. Så att, och om man vill ha jobb på i existerande manusrum, då ska man ju höra av sig till de producenter som gör de tv-serier man tror att man skulle kunna fungera bra på som författare, helt enkelt. Ja, verkligen. Det är ju jättestor brist på författare. Mm. Liksom, det görs ju så sjukt mycket. Så att man är hela tiden så här, vem? Så vi letar ju hela tiden folk. Så det finns ju alla möjligheter. Mm. Och sen är det ju liksom, såklart ett oprövat kort. Och då kan vi har ju ibland haft så här skriv. Precis i Bonusfamiljen hade vi ju någon så här som skrev liksom, några scener. För att känna liksom, just det här tonträffen som är det svåra. När man man kan ju vara hur duktig som helst, fast kanske inte bara passa med projektet. Så det kan vara ett enkelt sätt att testa någon som är helt ny. Så. Mm. Nej, vi letar ju ständigt nya människor. Vi behöver många fler författare. Ja. Tack så hemskt mycket, Fatima Varos och Frida Asp. Jag vill också tacka alla andra som har medverkat idag. Daniel Karlsson, Maria Karlsson, Peter Arrhenius, Siv Rajendram Eliasson och Anna Backevig. Jag vet att vi är många som ser fram emot att få ta del av era kommande filmer och serier allihopa. Och därmed så avslutar vi den här sessionen. Hoppas ni har fått med er någonting matnyttigt, alla ni som har lyssnat. Och så återstår det bara för mig att från Göteborg tacka för mig. Tack så hemskt mycket. Tack. Hej.